Israelsson. Romelu. Ja, det där är jättefint. Ja, det är så elegant ifrån Romelu fram till Fredrik Sorsberg. Det är ett klassmål. Romelu kommer in i mitten. Kan du avsluta? I mål! When you chew it on last whistle. Spelet så snabbt finns av Smarrason upptäcka att Romolo är den som kommer löpandes in i boxen. Men det känns som Kalle Andersson är där. Borde ha möjlighet att ta undan den här bollen nu. Ja, jag gillar också Smarrason som spelar. Mycket energi och energi på väg. Romolo dickar i mål! I mål för Hammarby som leder med 1-0! Det är en slumpchans som dyker upp! When you feel it in the dance, silly chance. Ganska samlat Göteborg, så tar vi sig. Titta om du kommer med rätt bakkraft. Give the audience a grin. Enjoy it. It's your last chance at the end. So always look on the bright side of death. Just before you draw your terminal breath. When you're feeling in the dance, that be silly chumps. Just push your lips and whistle. That's the key. Forget about your seat. Give the audience a grin. Enjoy it. It's your last chance at the end. So always look on the bright side of death. First and it's onödigt. Och det är naturligtvis just before you draw your terminal breath. Som effektivt. Det är Bengt som kan driva in och sitta på målet. Så släpper han den på drömmen som skjuter. When you look at it, life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep on laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on the bright side of life. Burning, I said, I never made that money.